God morgon! Hallå? Hej! God morgon! Mår ni bra? Ja. Vad bra! Nu är vi på väg till dagis. Har lämnat av Daniela på skolan. De skulle ha pyjamasparty hela dagen. Skolan eller fritids bjuder på frukost. Så skulle de sitta och mysa i pyjamas. Fick man ta med sig ett gosedjur. Du vill också ta med dig ett gosedjur? Mm. Ni ska också äta frukost, men jag har inte ett gosedjur. Nej, du är för cool för det. Ni får ju alltid frukost på dagis. Jag har i posen. Men jag har inte ett gosedjur på dagis. Aha. Ah, ja. Nu ska vi knalla på. Josefina på dagis är aspopulär bland alla killar. Hon styr dem precis som hon vill och alla svansar efter. Hon och typ 5-6 grabbar. Och de slåss om att få vara med henne. Och så är hon så mallig för att alla killar vill vara med henne. Ändå kul. Ja. Nu är vi på väg hemåt. Nu har vi packat in oss i bilen. Jag och Eddie ska åka till en kompis och käka lunch. Mycket, mycket trevligt. Efter lunchen så ska jag till en fotkirurg och få den här kortisonsprutan. Äntligen! Dock ska jag åka ända bort till Farsta. Ja. Det är han som har knarket, så då får man åka dit, vet du. Lunchen intagen hos min kompis. Lika trevligt som vanligt. Och vi har inte sett sen i somras typ. Titta här, gud. Värsta presenten. För att vi har gift oss. Brudparet. Så gulligt. Man blir ju rörd. Nu är jag på väg till bilen och ska åka ända till Farsta, som sagt. 48 minuter tar det härifrån. Ja, det är som det. Vi ses hos ortopeden. Alltså, jag har bott i Stockholm hela mitt liv. Men Farsta är här aldrig varit. Så att det är svårt att hitta och veta vart man ska. Men nu tror jag att jag är på rätt väg. Vad typ värt att åka hit. Jäkla trevlig läkare. Kändes jättekunnig. Och hon bekräftar ju min överrörlighet till 1000. Så att det ska bli intressant att se vad den här utredningen visar som jag ska på gällande just det och huvudvärken och allting. Kortisonet insprutat, bedövad kommer jag bli inom kort. Hon sa också det att när man gjorde den här hallux valgus operationen så har stortån kortats ner och, vad ska man säga, pektån är därmed längre. Därför kan det vara att jag har smärta i den och då krävs en ny operation. Det är ju tur att vi bor i Sverige i och med att jag brukar så mycket vård. Annars hade det blivit dyrt. Fan, Farsta centrum är det shit, eller? Hitta massa bra grejer.
redan innan jag åkte på lunchen idag att i eftermiddag kommer jag få sådär ont i huvudet. Mycket riktigt. När jag kom hem från Farsta så hämtade jag upp barnen på vägen. Och sen har jag bara, men typ suttit som ett paket. Helt förlamad. Och jag hatar att gnälla. Men så är det. Sen har jag legat i soffan med det efter att barnen har gått och lagt sig. Nu ska jag, Filippa, Max och Christian kolla på Alla mot alla. Sen är det sova. Godnatt.